Paddington är tillbaka. Följ med på äventyret. Stopp! Tjuv! Kom igen, ulven! Aj. I november... Det har hänt mystiska saker över hela stan. Det behövs en björn. Och var ska du ta vägen, björn? För att fånga en tjuv. Vi är rika igen. Vi måste ha en idiotsäker plan. Välkomna in! Paddington 2. På bio 10 november.